Hej och god morgon! Nej vänta, jag kan inte säga hej bara. Hej! Så, det är mer jag. Idag är jag på väg till Subway för de har utmanat mig i en footlong challenge. Och jag ska lära mig att göra en footlong. Så jag ska träffa en kille på Subway och han ska lära mig att göra Subway-mackor. Vilken dröm! Nu åker vi! Hej, välkommen till Subway. Tack så mycket. Vilken heter jag? Jalal heter jag. Idag ska du lära mig hur man gör en footlong. Yes, det ska vi göra. Tack för att du tog ett morgon och du kom hit till Subway. Tack för att jag får komma hit och lära mig. Det ska bli jättekul. Absolut, välkommen in. Yes, så du har här en omklädningsrum så du kan byta om. Varsågod. Tack så mycket. Yes. Vad fint du är. Det passar dig perfekt. Först vi ska börja tvätta händerna. Okay. Det är alltid när vi kommer in till Subway, till jobbet. Vi ska tvätta händerna. Yes. Jag kan hjälpa dig lite grann. Ni har inte så här rutnät på håret? Nej, vi brukar alltid, de som har långt hår, vi brukar sätta ihop dem. Mm. Så att det inte ramlar lite alltså, hårt eller någonting. Nej, det är inte fräscht att ha i backen. Ja. Är det bra att jag har uppsatt eller ska alltså det är bättre om du har den typ, i bullen. Nej, ja, i bullen. Jag kan fixa det. Här har du handskar. Så, varsågod. Tack så mycket. Vänta, du fixar den bullen så ingen. Ja, jag kan vänta en stund. Vi har tre olika speciella mackor vi ska göra. Vi har American Steakhouse, kycklingbröst och skinka. Vilken tycker du mest om? Kyckling. Kyckling. Kycklingbröst. Yes, så vi kan börja göra en kycklingmacka faktiskt. Ja. Mm, det skulle vara roligt att börja. Här har vi kött, här har vi grönsaker. Vilket bröd tycker du om? Jag brukar alltid ta ljus. Vi har redan bakat lite färska bröd, men jag tycker det är roligt om du börjar baka själv också. Ska jag få göra det? Yes, absolut. Det var kul! Jag hade ingen aning om att ni bakade brödet. Vi bakar själva faktiskt brödet. Vi gör den varje dag. Det måste alltid vara typ färska bröd. Det är bara att spraya lite vatten. Det är bättre om vi drar brödet lite grann. Så att det blir 30 cm och inte mindre. Vi får prova nu. Vi tar upp. Yes. Varför ser det inte så perfekt ut? Det såg så lätt ut. Det här var inte det lättaste. Och här har du proffen och den här ugnen. Så det är bara att lägga dem in. Så. Ja. Nu ska vi börja göra den helmacka kyckling som du tycker om. Yes. Varför tycker du om kyckling? För att det är bekvämt. Första steg, det är bara att skära brödet. Vi ska skära den som hänger med hängekatt. Så det ska vara lite 45 degré. Typ så. Det är två kyckling som ingår i en hel macka. Vilken ost tycker du om? Starkost. Det är fyra som ingår, men absolut om gäster tycker om extra, det är bara att säga till. Mm. Tycker du om det är kallt eller varmt? Varmt. Ja, absolut. Det gör jag också. Okej, okay, hur gör man det här? Den här det är olika. Okej. Okay. Ja. Så vi måste alltid välja den rätta knappen. Det har jag aldrig vetat. Jag trodde bara ni stoppade in den och så tog ut den för att ni hade känsla för när du var färdig. Som du ser, det tar bara 22 sekunder. A few 22 sekunder. Later. Men gud, det är klart. Vi har ju gjort redan färska grönsaker, men vi tycker det är bättre om du gör själv tomater och gurkor. Ska jag göra det? Yes, så okay. Vi går in och provar. Alltid när du ska göra tomater, du ska försöka hålla den lite hårt. Du ska ha din andra hand här. Så du gör bara så. Dra den lite grann så tomaten kommer från andra sidan. Så här. Min tur! Vad läskigt! Yes, perfekt. Ja, det var inte du kan så det här. Jag var inte alls rädd eller nervös för det där, absolut inte. Vad läskigt! Kolla, nu har jag den. Du gör perfekt jobb faktiskt. Ja, ja. Du ska börja jobba med mig snart. Så vi kan göra gurkor nu. Hur gör man gurka då? Gurka har vi också en maskin. Är det den? Ja.
Här har vi gurkor, så du kan ta en, två, tre, fyra. Det beror på om du vill göra dem snabbt eller inte, men jag ska ta två. Du vänder på den. Du har på andra handen, du ska trycka på gurkor. Du ska trycka in. Tre, fem. Vill du prova själv? Jag vill prova själv. Då kör vi. Det blir ju bra det här. Nu ska vi äntligen göra klart mackan. Nu gör vi. Du börjar alltid så här, typ avokado, sallad, spenat, tomater, sen gurka, salgurka, paprika, lök, jalapenos och oliver. Nej, jag trodde inte det hade en ordning. Ja. Så vi kan börja först med avokado. Sen börjar vi med sallad, så där. Lite spenat. Hur känns det? Det känns bra. Jag försöker verkligen så här memorera i vilken ordning du tar allting. För jag vill inte att allt ska falla ihop sen. Tomater. Det är 6 skivor som ingår. Samma sak för gurkor. 6 skivor. Typ tomater, paprika, gurka, salgurka, oliver, jalapeno. Det ska vara 6 skivor. Och nu kommer vi till löken. Sen kommer vi nu till jalapenos. Tycker du om jalapenos? Jag brukar inte ta det. Mm. Det är gott faktiskt, oliver är sist. Vilken dressing tycker du om? Vitlöksdressing. Vitlök. Du brukar inte blanda vitlök med någonting annat? Jag brukar inte göra det. Vadå, rekommenderar du någonting? Min favorit faktiskt är vitlök med chipotle. Jag brukar blanda dem. Vet du vad, då blandar vi det? Det som ingår alltid, det är 3 lime. Tycker du om salt och peppar? Nu ska vi komma till sista steg, det är våra pannmacka. Men först, det är bättre om vi trycker lite grann på grönsaker. Bara stänga mackan. Den där delen känns jättesvår. Det känns som att då kommer allt bara... Vi ska lägga den här i mitten. Så. Nu har vi gjort faktiskt en kycklingbröst. Yes. Så du får välja mellan American steak och skinka. Jag vill göra American steak. Så jag får göra skinka med dig. Hur höll du så här? Ja, jag ska vända bara lite. Yes, den här sidan. Och så får man inte heller trycka ner. Nej. Ser det bra ut? Ja, det ser bra ut. För nu är det bara en chansning. Sådär, är det 4 på min kant? 6 skivor. Så öppnar man den här på något sätt. Yes. Man kan hjälpa dig lite, det är bara att dra den. Jaha, du bara dra den. Så, det är väl den. Perfekt. Okej, hur är jag nu? Ska jag bara öppna? Bara öppna. Så. Bara lite skivor. Nu så ska man lägga grönsakerna. Så. Okej, efter det så var det tomat. Nej, spännande. Yes. Ja, det var det jag sa. Nu är det tomat. En, två. Jag tog 7 skivor. Det får du slänga en. Och efter det här var det gurka. Jag gillar gurka så jag tänker att jag tar 7. Oj, nu tog jag 7. Jag menar att ta 7. Jag älskar salt gurka. Du hade redan tänkt det. Ja, jag hade precis tänkt det. Och paprika. Är det lök? Nej, det är rätt. Yes. Nu är det oliver. Det här är jag rädd för. Jag tycker mest om barbecue sås med American Steakhouse. Vi kan prova barbecue då. Hur gör man det här? Mm. Är det för mycket? Är det för lite? Nej, det är perfekt. Sådär ja. Yes. Vad ska du ha då? Vad passar bra med? Jag brukar rekommendera faktiskt vitlök eller honungssenap. Hur stänger du den då? Sådär. Du bara tar ett modigt grepp och stänger. Nu är det din tur. Ja, fast det här känns ju inte min största rädsla. Jo, det där är bra. Det gick helt okej. Okay. Allt gick så bra så något måste gå fel. Så. Nej. Okej. Sådär, ja. Det ser bra ut i början. Man ser inte så mycket nu, men det blev jättebra. Ja, nu ska vi pausa lite och äta våran lunch. Ja!
Okej, nu ska vi alltså testa de här tre mackorna. Eller du ska testa två av dem, för du äter inte skinka. Ska vi börja med min? Nu fick ju också din touch på den. Yes, ryttak med chipotle. Den är så här perfekt lagd, ser du? Det var gott. Det är typ så här starkt som bara slår till ända upp i ansiktet, men det var jättegott. Ja, det är gott. Det var inte för mycket. Så man kan blanda lite stark och mild. Det är därför jag tycker om vitlök på chipotle. Men det här var ju också min safe. Så att det är nu jag provar American Steakhouse. Yes. Den har ju alla vanliga ingredienser, men den är gjord på ett ovanligt sätt. Ja. Kan vi jämföra den förra med det här? American Steakhouse, det är en av mina favoriter faktiskt. Den var väldigt god. Fattar inte varför jag aldrig tagit den här. Jag har provat nästan allt. Nästan allt? Ja. Det känns som att om man har jobbat där så länge, då borde man ju verkligen kunna menyn. I början tyckte jag mest om teriyaki, sen jag började prova allt. Men det är jag provade kycklingbröst, sen gick jag till teriyaki och jag bara, oj, det var lite godare. Och nu är jag kvar på den. Nu ska du prova min footlong faktiskt. Yes! Yes! Varsågod. Snart för måltid. Så mycket. Vad är det här för bröd? Det är ost oregano. Parmesan. Vad tycker du? Den här var jättegod. Och den här var jättebra. Oj. Min flöt ju bara ut. Den här sitter ju verkligen på oss. Bra jobb. Tack för idag. Tack detsamma. Det var bra jobbat faktiskt. Det var jättekul att lära sig allt det här. Eftersom du har gjort flera mackor. Ja. Du får två stämpelkort. Efter det du kan få en hel footlong gratis. Nämen, tack så mycket. Skulle du välja göra den igen? Absolut. Och du har sagt att jag kan börja jobba imorgon. Absolut, du är välkommen. Det är bara att komma in. Ja, bra. Men då ses vi imorgon. Hej då! Hej då!